Den femte disciplinen var en bok som sprängde pärmarna då den kom ut år 1990. Det var det år då Nelson Mandela släpptes ut ur fängelse. Då Öst- och Västtyskland förenades åter. Och då Världshälsoorganisationen WHO tog bort homosexualitet från sin lista över sjukdomar. Det är en bok om den lärande organisationen. Det är en bok om en idé som ska fyllas med innehåll. Det är inte en best practice. Det är inte en metodhandledning. En färdig modell. Tankarna om lärande organisationer hade prövats av Margaret Mead, Douglas MacGregor, Chris Argyris, Reg Revens och David McClelland. På 1930- och 1940-talet så hade Ludwig van Bertalanffy utvecklat systemteorin eller systemtänkandet som sa: ett system är en helhet som består av ett antal ömsesidigt samverkande delar. Samverkan mellan delarna utgörs av ett utbyte av information, materia eller energi. Ett organ i kroppen, en grupp människor, ett militärt flygplan, djur och växter i en ekologisk nisch eller en aktiemarknad är alla exempel på system. Peter Senge tog upp systemtänkandet. Naturliga system inom biologi och ekologi är självreglerande och han observerade att mänskliga ansträngningar att kontrollera dem stör dem ibland till den grad att självregleringen inte fungerar bra. Exempelvis med användningen av DDT och biocider för att bekämpa skadeinsekter. Ju mer kreativt och anpassningsbart ett system är, desto mer instabilt är det. I mänskliga organisationer strävar ledningen efter att kontrollera verksamheten och minska osäkerheten. Chefer vill ha svar på mer eller mindre detaljerade frågor. Ekonomer, controllers, kvalitetsfolk, ägare, börsanalytiker kräver noggranna redovisningar av allting som händer. Dessa kontrollkrafter, menar Senge, kan bli kontraproduktiva om man samtidigt önskar sig en organisation som är lärande och har förmåga att snabbt anpassa sig till omvärlden. Peter Senge kombinerade nu systemteorin med tankarna om lärande organisationer och skrev sin bok om de fem discipliner som krävs för att kombinera kreativitet och kontroll. 1. Personligt mästerskap. 2. Mentala modeller. 3. Gemensam vision. 4. Teamlärande och 5. Systemtänkandet, som är den femte disciplinen. Peter Senge påstår att om man försöker kontrollera organisationer i detalj så driver man dem antingen in i kaos eller in i stela strukturer. Det här är en odisciplinerad bok, en interdisciplinär bok. Han släppte ut kunskap ur utbildningsfängelset, återförenade lärande och ledarskap och tog bort känslan från listan över managementsjukdomar. När jag nu i december 2018 läser om hans bok har Nobels fredspris tilldelats Nadia Murad och Denis Mukwege. De är båda fantastiska personer, men jag fäste mig särskilt vid Mukwege som var nära att dö vid födseln men räddades till livet av en svensk pingstmissionär. Och som sen vid 8 års ålder bestämde sig för att bli läkare. Pingstmissionen betalade hans utbildning och har sedan starten stöttat det sjukhus som Denis grundat tillsammans med Sida och Läkarmissionen. Jag är inte pingstvän, men jag blir det nästan när jag inser att sjukhuset har vårdat ofattbara 50 000 offer för sexuellt våld och kombinerat det med terapi och yrkesutbildning. Mukwege tycks vara en väldigt disciplinerad person. Hans gärning infattar personligt mästerskap, mentala modeller, en stark och gemensam vision, teamlärande och systemtänkande. I mina ögon är det inte bara ledaren Mukwege som får priset. Hela hans sjukhus, hans organisation tycks vara ett välbalanserat system av discipliner. Kanske är det den femte disciplinen som får priset, en process med återkommande och sammanlänkande aktiviteter som jag hoppas leder till ledarskap, lärande och förändring
långt utanför sjukhusets gudskelov avgränsade värld.